Ja, Kilskorpen står här där vi lyssnar på sammanfattningen som IF Vänmäck har. Och vi står med Kalle. Förlust i sista matchen. Ja, det är lite synd då. Vi har varit något stort på spåren hela säsongen. Men att, det var synd att vi inte fick visa precis vad bra vi är. Men det känns som att ni är på gång. Tar ni med det till nästa säsong? Nästa säsong kan nog bli våran. Ja. Ja, men för din del så är det ju inte slut här, för du kommer dyka upp i en annan egenskap här den 22 februari. Ja. Vilken egenskap är det? Ja, det blir ju att jag bestämmer alltihopa. Aha, domare va? Då vet ni som ser det här. Då blir det hårt för dig. Ja, men jag är inte så busig. Ja. Vi tackar. Ja, Artetan har en ny match här och vi hittar Björn Gustafsson. Ja, vad hände i första halvlek före matchen? Jag vet inte, jag gjorde mål. Hur många gjorde du? Två kanske, eller var det ett? Var det inte tre? Var det tre för? Nej, inte första halvlek. Var det inte det? Jag tyckte då skrev de fel, det kanske var brodern som gjorde ett då? Ja, var det. Ja, okej, men du gjorde tre ändå. Ja, vad tror du om den här matchen då mot KMX? Tre poäng, klarar du? Tänk på att KMX, de krigar ju vet, i tidningen på den här crossbanan. Ja. Så tänk på att de kommer att kriga nu. Ja, det gör de. För motgångarna de har där, ska de ta ikapp mot er. Det är vi som förra matchen så vinner. Ja, lycka till. Tack. Korten spanar in svissa när de värmer upp här. Men vi hittar en Korten spelare här. Ja, vi står med Tommy Backen. Hur är det läget? Ja, det är bra. En fråga som har kommit fram här. Ja. Vad är viktigast idag? Skytteliga seger eller vinst för laget? Vinst för laget, men jag får inte släppa iväg någon längre. Nej, du har ju motståndarna i andra laget här idag, så ni kanske ska ta ut varandra. I markeringsspel och försvar och anfall. Plus ett får jag gå på. Ja, men vad tror du resultatet går idag? Tror du att ni vinner? Det blir tufft. Ja, lycka till. Ja. Ja, Kilskorpen bevittnar nyss en väldigt underhållande match. Svissa mot Örby. Här kommer Anders Viljansson. Du, hur går sägnen? Ett bra lag har tur eller har de otur? Bra lag, vad ska jag säga? Marginaler, det finns inte mycket att säga. Ribban med 10 sekunder kvar. Stolpen med 5 sekunder kvar. Öppet mål när det är 4 kvar. Ja. Men generellt så tror jag ni har haft er beskärda del tur, så ja. Nu har han jämnat ut sig. Ja, så nu är det lite utvisningen, men det är ju marginal. Ja, men det var spännande. Ja, det var, ni kommer igen. Ja, fan. Ja, det är bra. Det är roligt, det är. Lycka till. Ja, Korpen måste kolla med Svissa här. Thomas, Målis idag. Lite mycket pling i ramarna. Nej, då, det är så. Till er fördel. Ja, men det är ju sånt som man ska. Vad tar han annan? Just ska vara. Nej, men tar du då? Nej, vad tror du? Du är för trött. Nej då, nu blir det lite inspelning. Hur kändes det? Ja, jag är trött. Trött, som vanligt. Ja, ja, men det var en bra match. Ja, gick ju fast. Ja, du gjorde några svettiga räddningar där. Ja, flyt. Bra backar. Ja, det var det faktiskt, men du stod alltid i vägen för mycket idag. Ja. De hade många bra lägen. Ja, det hade de. Och så hade du lite hjälp att starta på ribba. Ja, det är där. Ja, mina bästa vänner. Ja, lycka till i nästa match nu. Ja, finalen. Ja. Ja, Kilskorpen har hittat en Dragonspelare här. Får gratulera till dubbelsegern idag, Robin. Tack. Känns det? Ja, det känns gott.
Ja, ryktet går att det är ju klart med avancemangen ute i Division 1 med. Ja. Igen. Igen. Men ni var ju där i fjol, om vi kallar för Division 1. Ja, ja, ja. Och så ja, på den slöpningen så åkte ni ur det här i fjol också. I och med nya regler. Nu vet ju vad som krävs jätte. Ja, men lagen hade på plan idag. Det håller väl för Division 1 spel. Ja, jag tror jag. Det tycker jag. Ja, det tycker jag. Ja, men vi får säga grattis och det syns i kuppen. Det ska bli ett nöje. Ja, bra. Hej. Ja, Team Tillius kommer här och vi hittar David. Får gratulera. Tackar. Trots förlusten, mycket snygga mål. 3 stycken. Han blir inte 4. Nej, 3. Okej, det vet du bättre med. Jag gjorde ju hälften av målen. Ja, det är bra. Ja, du, sammanfattningsvis. Har det varit kul att vara med och lira i år, eller? Det var ju sjukt roligt. Ja, häng med. Det har varit lite dåligt med folk bara. Ja. Men det är ju lager, eller hur? Sjukdomar och det. Men kommer ni vara med nästa år? Det hoppas jag. Ja. Hoppas alla är kvar så att vi kan vara med. Ja, det hoppas vi med. Men ni får lycka till. Tack så mycket. Hej. Ja, vi står här med TT Tullita med Herr Ström. Tjena Kristoffer. Hej. Får gratulera till segern. Tack. Det var hårt. Jävligt hårt. Ja, men samtidigt kanske det var rättvist. Ja, det tyckte vi var ett bättre lag. Hur är förutsättningarna i tabellen nu i och med dagens seger? Har ni någon chans? Ja, Karl ligger på kort. Jag vet inte riktigt hur tabellen ser ut, men hoppas du, vi ligger där. www.kilskorpen.se, där finns en tabell. Och för 2 matcher låg vi 10 här. Ja, vi kan höra med BK här. Tabelläge, det börjar bli lite prekärt nu. Jag tycker det bara börjar bli löjligt här. Ja, vad som blir löjligt, det behöver vi inte diskutera kanske. Nej. Men det gäller ju inte att ge upp, eller hur? Sant, men just nu så känns det bara som att jag vill skita allting. Jag är bara så jävla uppgiven. Ja, får lycka till nästa match i alla fall. Ja. Det är bra, hej. Ja, hej.